Cioè, se te non un diamante, so scrivere che vorrà, però. Jag vet inte vad vi ska prata om. Så jag. Det är väl nice. Du kan hitta någon diamant, så jag tänker inte sluta mina förrän jag hittar en diamant. Yay, iron. För att diamant. Fattar du inte det där jävla spel eller? Finally så försvann den där pickaxen. Så långsamt alltså. Jag vet inte det vi kan göra. Så. Här har vi varit, fan. Det kanske inte vi, men någon annan. Så jag måste ta ironet bara för att. Åh, guld! Låt oss hitta lite iron, nej, inte iron, diamant. Hitta diamant, inte iron. Vinget. Kullersten. Nu då, hitta lite diamanter. Här har vi varit, ja. Ja, men vi vill bara fortsätta in här eller något. Ja, nu börjar det bli riktigt mörkt alltså. Så. Så vi går ju typ bara runt i cirklar. Här har nog varit det.
med någon diamant kan vi väl ändå få. Nej, den här går ju oss inte. Så en diamant så kom igen. Orkar fan inte mina. Först jag gör det bara för att få diamant. Yes! Finally! Så nu hoppas jag många diamanter. Jag brukar få runt 14 diamanter. Ja, det kan bli många. Det kan bli riktigt många. Anledningen till att jag kan få 14 är bara för rikedom 3 och oförstörbar 3. Inte för oförstörbar genom vårt extra. Men nu kan vi ta ironet med stolthet. Yay. Vi har hittat diamant. Vi har hittat diamant. Ah, nu har det varit. Så. Sådär, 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 sådär. Bam, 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 bam. Och det är en, två, tre, fyra, åtta stycken. Ska vi överraska oss själva genom att inte titta vad vi får. Okej, om jag får chansa så chansa på. Ska vi chansa på? Det såg lätt ut mer än. Jag säger 16. 22! Hohoho, nice. Nu kan vi bygga oss uppåt. Nu kommer det vara. Oj. Nu kommer det bli ganska mörkt både för mig och för er. Det var inte så jättefarligt faktiskt. Jag brukar inte bygga mig upp så här. Men jag gör det bara för att jag orkar. Eller jag vill nära den där grejen. Yay. Beacon heter det. Men jag gör det bara för att. Bara för att. Jaha. Jag har ökt upp. 54. 70 brukar väl vara vanlig höjd. Ja, jag vet exakt vad det var. Vi är precis under själva plattan till tomt. Så. Så vi gick 22 diamanter plus. Det är nice. Men tack för att ni tittade. För det här var för avsnittet.
Så glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera och allt det där. Så. Hejdå.